Och så rör läpparna. Titta vart du sätter fötterna så att du alltid sätter dem precis där du vill ha dem. Sätt ut det på orange-svarta. Har du jättebra så. Koffelanne, vinkelbarn, ole, dole, dott. Bra, Filip. Sa att du fick en knuff. Dricka, dricka vatten. Dricka, dricka vin. Ut med dig. Tjocka, tjocka svin. Bra, kom igen. Kom igen. Den går ju bra. För den gulsvarta istället. Så är den lite högre där med foten. Ser du den stora? Nej, ännu högre upp. Var det den? Där, ja. Det blev den med glädje. Alltså går så. Kom igen. Bra. Bra. Nej. Det sitter mycket kvar här. Kom ner. Om man öppnar fötterna bara så kommer det nog vara den klumpen som är också. En brun klump lite grann. Den är bra faktiskt. Va? Om vi gör flöt med foten på den rödsvarta där. Det är bra. Ja, ja. Jo då. Kom igen. Gör det? Släng ner foten då. Ta den andra foten istället. Ta ner den foten. Så byter du så du tar upp den andra foten. Då är den orange. En grå där. Mycket. Det är som att gå lite fäste på den. Så, och så upp till den grå-orangea med foten. Men det är knä där. Du ringde precis, eller? Jag vet inte om det är fullt. Om jag aldrig sker ifrån så kommer de att vara kvar ifrån.